Lisa Bergsmar, välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det sista videon ifrån Thailand. Jag är inte i Thailand nu, jag är ju hemma. Och förhoppningsvis har ni tyckt om alla vloggar och alla videos som har kommit upp från Thailand. Har ni inte sett dem så länkar allting här nere. Det blev en del, jag var ju ändå där i 17 dagar så det är inte så jättekonstigt. Och en del saker har jag fått och ja, men ni vet allt sånt där. Det kommer bli fett mycket här. Sen köpte jag, det här är jättekonstigt, jag köpte här nudlar, men de här är inte till mig. Jag köpte 3 såna paket med svinstarka nudlar. Jag och Armin gjorde en video på hans kanal, och jag kommer ihåg så länkar den här nere, då vi testade den här som var i första, alltså original starka. Jag höll på att tuppa av, det värsta jag gjort. Men vi kommer till ett annat. Vi firade ju jul i Thailand, och då köpte jag sånt här till allihopa. Nu vet inte jag vad, några har väl de kvar, men de jag fick med mig hem, det är i alla fall 2 som här. De kostade 85 baht styck inne på Plastic som vi kallar det. De har, alltså det är som typ, ja men jag gjorde en video där, herregud. Thailändska Ullared verkligen. Jag rekommenderar verkligen att titta på den videon. Men sån här som vi kunde ha på julafton, här hade jag på mig, jättegulligt. Här köpte jag, och det tänker jag så här, vad fan är det där Felicia? Jo, nu ska jag visa er. Det här är ett litet, vad heter det? Fia med knuff! Som är gjort i trä. Det här var en räddning på den här semestern, kan jag säga. Vi använde det här så himla mycket. Till och med så mamma köpte med sig ett hem. Och jag alltid ville ha haft spel hemma. Den här betalade jag 120 baht för. Sen fick jag presenta mamma. För att de här såg vi fanns på, om det var någon restaurang eller något sånt där. Och Madeleine, som mammas kusin, hade köpt hem såna här. Och det är en ljuslykta. Ni kanske tycker att, men gud, de är inte alls jättefin. Nej, men alltså den passar in på min balkong. Och sen så är det sånt här snöre till. Och grejen är att man bränner det här tillsammans med matfett. Så att naturligt matfett kan du bränna i den här. Det låter kanske jättekonstigt, med sån här matolja. Du behöver inte ha värsta grejerna med massa kemikalier och skit i, utan naturligt, asbra. Tycker faktiskt att den är jättefin, och som sagt den passar på balkongen. När man är utomlands så kan man ju ofta bränna sig, vilket this bitch gjorde för första dagen. Jävlar vad jag brände sönder mig själv. Jag vet inte om det framgick i kamera, men jag var illröd och hade så jäkla ont. Så att jag sprang till ett av deras apotek och köpte aftersun. Har med den hem, doftar jättegott. Som ska vara aloe vera, jag tror inte bara att det är aloe vera. Jag var inne på den här plastikbutiken då, för att Emily och jag spelade, eller köpte så att vi skulle spela in en mystery box. Jag tror att den videon har kommit upp, det bör den ha gjort. Men då hittade jag någonting till mig själv, och det var asballa brillorna. Alltså, och grejen är att det är svinbra kvalitet på dem också. Jag tycker om runda briller. Jag tycker att det här påminner så mycket om gymnasietiden. Men wow. Som sagt, jag brände mig så jag fick springa till apoteket. Den kostar 300 watt. En solkräm från Nivea, 50 plus. Och water resistant, för det behövdes. Sen köpte jag en till aftersun, för att med tanke på att jag brände mig så jäkla mycket, så köpte jag en som skulle vara cooling. Det är mentol i, så det var inte cooling på det sättet. Jag fattar inte, skitsamma. Myggen! Wow! Thailand har mygg att erbjuda. I början var jag såhär, nej men gud, det är typ inga mygg här. När de väl bet på en, alltså hela min vänster fot svullnade upp som en fucking jävla fotboll. Det sjukaste jag varit med om. Och de tipsade om de här, man kan köpa dem styckvis, men jag köpte en hel radda med mig. Mamma hade det någonstans, så jag har inte öppnat den här, men jag tänker, funkar skitbra i Sverige. Det är till delvis för att om man är förkyld och om man har myggbett. Apropå spel så köpte jag ett till hem, för att jag var ute efter att köpa fler såna här spel, för det är kul att ha hemma. Perfekt om jag sätter stranden också, om det blir strandsäsong i sommar. Men det är ett Otello, kommer ni ihåg det spelet? Jag älskade det när jag var yngre. En massa badleksaker! Och jag ville ta med mig dem hem. Det har alltid varit mardrömmen när jag var utomlands när jag var yngre. Och så köpte man ju på så här badleksaker, det för att det är kul att ha i vattnet. Och så var man alltid tvungen att lämna dem för att föräldrarna sa det. Så att nej, jag kan bestämma själv, då tog jag med dem hem. Så att en jättestor flamingo som tyvärr var trasig när jag köpte den, men jag kan laga den. Jag ger inte upp. Jag älskar badleksaker. Sen så köpte jag, nej men gud, det här, det har världens roligaste historia bakom det här. Det är en mini donut. Jag vet inte om jag har någon bild på den, men jag kan säga så här, det var mindre än vad jag trodde. Wow! Det här finns det en bild på, det är Sven. Och sen badring som en unicorn där. Inne på MBK, vilket är inne i gallerian, en av många gallerier i Bangkok, så köpte jag ett stativ. Dock så står
min ring light som jag också köpte där just nu framför mig. Se vad jag kan göra för er. Ring light, hej. Och ett stativ. Det är inte jättebra kvalitet, det må jag säga. Men det funkar. Jag betalade 1000 baht för båda två. Så här ser den lilla ut. Och den stora är, vad kan det vara, 2-3 gånger större än den här. Sen så köpte vi, jag har fler storlekar än den här, men jag visar den minsta först. Det här är någon form av dykarväska eller så här ute på vattnet väska. De fanns överallt. Och vi var ute på Bang Bao pirerna som finns på Koh Chang. Och så hittade vi en butik där som vi alltid handlade på. Så han var lika lycklig varje gång vi kom, för vi köpte verkligen upp hela butiken när vi kom. För att han hade så mycket av det vi faktiskt var ute efter. Emily köpte lite saker till sin GoPro. Vi köpte massa såna här för att de är så jävla smarta. Alla funkar likadant i olika storlekar. Den här är 2 liter, jag har en på 5 liter och jag har en på 20 liter tror jag. Jag minns inte. Men då tar man dem i alla fall, kanske ska visa så, och så smider man ihop, viker ihop, knäpper och sen så är det snöret till. Och då kommer det skara, alltså det är inte så att de är vattentäta och du kan bada med dem på det sättet, men jävligt smarta att ha. Så de använde vi jättemycket nu när vi var utomlands, det var främst därför vi köpte dem. Men jag är fett glad över att jag köpte dem för att jag kommer även använda dem sjukt mycket här hemma. Utöver det så köpte jag en sån här inne på plastic, alltså thailändska Ullared som jag vill kalla det. Helt otroligt. När man började komma fram och var i Bangkok så gick vi in, för de hade hur mycket sånt här som helst. Så köpte vi en massa ansiktsmasker. De mesta, oj där var en öppnad och geggig. De flesta är slut, för att vi använde dem i bilen, det var därför jag köpte dem. På väg dit, de kostar 20 baht styck står det här, för jag betalade mer än så. Jättegulligt på det här apotekliknande grejen som låg bredvid oss där vi bodde. Nej men gud, här är de andra, det var de jag letade efter. Jag hade en sån app på julafton också, Emily hade dem. 85 watt. Så köpte vi en hel del saker, som hon la allting i en jättesöt liten påse till mig. Och sen mamma bara, åh vad fin, så hon gav en till mamma också. Jättegulligt. De här använde vi aldrig, men det är lime, mygg, sån här saker. Det kanske kommer till användning nu i sommar här då. Jag köpte en ansiktsmask som ska vara egg white gris moist. Det här är så skönt, den här kameran, alltså wow, I love it. Counterpain heter det, vilket är värmande för muskler och leder och massa sånt. De går inte att köpa i Sverige, jag vet inte varför. Men det här är magi om du har ont i musklerna. Dock så finns det åldersgränser och allt sånt där, så att Natural Mud. Jag har aldrig sett de här märkena förut. Jag vet inte om de är thailändska eller vad det är för någonting, men jag testade. Det fanns en till, men det var jag inte intresserad av. Sen, inne på plastik så köpte jag, det här är dock roligt för jag läste på den här häromdagen. Då är det en sån här som man petar och fixar finnar med. Men grejen med den här är att det står att det är så här Swedish steel, att den är gjord i svensk stål. Jag bara, va? Okej. Okay. Och sen köpte jag även en pincett, för att den var i delvis guld också. Jag trodde först att hela var i guld, men det var den inte. De vet jag inte. Jo, de kostade 39 baht styck. Så där. Nu kommer vi till det absolut roligaste i den här jäkla påsen. Den här myggsprayen, akta er för den kan jag säga. Alltså, jag frågade henne, jag bara, ah, men okej, myggspray, jag håller på att bli uppäten. Vad rekommenderar du för någonting? Och hon bara, ah, men den här, men ta inte starkare än 50. För att den är verkligen stark. Så jag litade på henne, tog den. För er som har sett videon, wow! Vi satt på hotellobbyn, Emily och de spelade biljard. Och så sprider vi det här på våra ben. Sen ska mamma lyfta foten och fastna med foten i golvet. Så hela målarfärgen följer med upp på mammas fot. Jag orkar inte förklara hela grejen, men det var skitroligt och jättekonstigt. De fick måla om golvet kan jag säga i lobbyn. För att tack vare den här så löste det upp färgen på golvet. Varför ska man då ha det på sin kropp? Det låter väldigt farligt. I don't know, fick jag myggbetten då? Ja, det fick jag. Så akter för den här. Livsfarlig. I Bangkok innan jag åkte hem, de här har jag liksom ögat ganska länge, så sålde de jättemycket fina handgjorda tvålar. Som jag bara, oh my god, och de doftar så himla gott.
Gud, de har verkligen fått paketera upp det. Så jag köpte en annan. Jag betalade, jag fick 5 stycken för 100 baht tror jag. Nej, för 200 baht. Så 27 plus 54 spänn tror jag betalade för alla de här. Så jag köpte en ananas. Och den doftar verkligen fett jävla gott ananas. Helt otroligt. Sen så köpte jag en mango. Wow, vi måste, alltså jag önskar att det fanns doftkamera. För ni hade velat dofta på det här kan jag säga. Sen köpte jag, och vad heter det här nu då? Citron, citrongräs tror jag. Sånt här har de väldigt mycket av i maten. Jag köpte en liten sån här honungsmelon. Alltså de är så, doftar godis. Doftar godis säger jag bara. Och favoriten så köpte jag citron. Ni vet ju att jag är galen när det kommer till citron. Wow. Alltså hur fin är den här? Och ni vet att jag älskar elefanter. Hund är nummer 1 på min lista. Sen kommer elefanter. Ja. Nu kommer vi till allt det här med väskor i hela skiten. Jag hade redan köpt 2 väskor och jag hade blickat 2 till men hittade inte dem. Så sprang jag på de här helt spontant. Plus att de hade värsta rean. Nu ser den här mycket grönare ut än vad den egentligen är tror jag. Den är inte lika grön som ni ser den här. Lite finare grön tycker jag. Emily tyckte inte om den här färgen men jag tyckte om den. Det är en enkel väska bara som man tjuff, hänger på. Ett liten gulddetalj. Öppen så. That's it. Den var på jätterea. Jag fick den för 200 baht. Det är en likadan i svart. För att jag älskar små väskor. Jag börjar älska accessoarer. Hela den biten. Jag är verkligen jättenöjd. Jag köpte bland annat den här. Långt band så. Jag trodde att den gick sönder när jag gick hem. Men de här skruvar man på bara. Om det skulle lossa. Helt jävla sjukt. Sen så är det 2 stycken fack i den här. Nu är den här fullproppad med skit. Så jag kan visa den andra jag har. Så himla smart. Jag tror jag betalade 700 baht för den här. Sen köpte jag fler såna här tyger innan vi åkte hem för att jag var helt såld. Inte för att jag, det här är också en sarong, men jag kommer inte ha den på stranden vad jag vet än. Utan nu till våren, sommaren, när jag ska fixa honom i balkongen igen så tänker jag att den här ska få ligga där ute. Sen så köpte jag även, för att Emily hade den här när jag sett den på Instagram, fast med en blå bakgrund. Som jag fotade i. Och jag köpte den nu även i röd bakgrund med ananas på som jag tyckte var jättefin. Jag köpte den här också för att den var i guld. Också från den där thailändska guldaren. 150 baht kostade den. Första väskan jag köpte i Thailand var den här. Det har en lång axelrem också. Egentligen ska man fästa den här uppe, men jag funderar på att göra om. För jag tycker inte om när de här hänger så. Men jag funderar på om jag ska göra någon fästen här på sidan i alla fall. Jag tyckte om den. Det gör jag faktiskt. Och det jag verkligen fastnade för med väskan. Nu ligger en massa sminkskit i den här. Men det är att öppna den så här. Och sen står den öppen så. Och här har vi den. Väskan fast även i den här färgen. Nu insåg jag att den här är också proppad med saker. 2 stycken fack. Delar samma utrymme men det är avdelat emellan. Så du ser inte igenom, vilket är svinsmart. Sen som sagt, jag hade ju fler såna här. Vad fan var det för? Ja, 5 liter var det den här på. Vad jag packade den. Elektronikgrejer på vägen hem. Så himla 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 fantastiskt bra. Det var den första jag köpte. Sen sprang jag på de andra. Sen köpte jag den här som är på 20 liter. Precis. Och den funkar även som en ryggsäck. Skitbra! Det här var det enda jag använde sen när jag hade köpt den här. När vi åkte iväg och badade och hela den biten. Alltså, puss, glöm inte att älska er, så ses vi i nästa video. Och nu tycker jag att vi kör helt enkelt.